Vad skulle vi syssla med? Ja? Just det, det var den knappen jag skulle trycka på. Den. Återigen så är det en sån här föreläsning där vi ska helt och hållet utgå från programkod och diskutera just de här begreppen privacy leak, deep copy och association. Det här är ingenting som är specifikt egentligen för C-sharp, utan det gäller ju alla typer av objektorienterade språk där vi har värdetyper och referenser. Eller alla typer av språk där vi har värdetyper och referenser snarare. Där kan vi råka ut för de här begreppen, och vi ska titta lite närmare på det utifrån ett exempel då. Och det här exemplet, det är det som heter Consoling Association. Och det finns på GitHub. Och det så finns det sen start. Det är den som jag kommer börja med här idag. När vi föreläser. För sjunde själva föreläsningen så har det här som en startpunkt. Och sen så målet kommer bli det som ni återfinner här i Consoling Association. Så ni, som vanligt så finns det exempel runt omkring det jag står här och föreläser runt omkring. Men de begreppen återigen som vi ska titta lite närmare på är privacy leak, deep copy och association. Men för att vi ska ha någonstans att börja, så får vi väl börja rakt upp och ner i det här lilla exemplet. Och då kikar vi på klassdiagrammet så som det ser ut nu. Här finns det alltså en klass som heter car som har lite olika medlemmar. Och vi ska belysa på något sätt här och just det här inledningsvis då, det här med privacy leak, vad det innebär för någonting och vad vi kan göra åt det helt enkelt. Klassen car då, den har ett fält som ni ser här som heter underscore drivers log. Det är alltså någon form av körjournal som det här är frågan om, och det är ett listobjekt som innehåller då strängar. Eller om man ska vara riktigt petig så är det liksom en array som innehåller referenser till stringobjekt. Den har tre stycken egenskaper så som det ser ut nu då. Den som heter last log entry som är den senaste entryn som har lagts till körjournalen. Vi har någonting som heter pet name, för bilen ska ju heta någonting. Och sen har vi väl den aktuella hastigheten som bilen har. Det är inga konstigheter här, utan det som är det mest konstiga hittills det är väl att string är av, eller vad säger, att speed är av typen unsigned int, eftersom vi kan väl inte ha negativ hastighet. Man skulle kunna tänka sig att det är negativ hastighet för att illustrera på något sätt att man backar en bil. Men det har vi ju någonting som heter direction till här. Som vi ser som en uppräkningsbar typ då. Där vi har go straight ahead, turn left, turn right och make U-turn. Det är de som finns där. Ett antal metoder är det då. Så accelerate, brake, go. Och så får man då specificera vilken riktning som bilen ska färdas i. Start och stopp. Och sen så ska man ju skaffa oss en textbeskrivning av själva bilen i sig. Det är övergripande vad det är för någonting som finns här. Så om vi tittar lite närmare på själva klassen car i sig då, hur det här är gjort då när det väl är implementerat. Och sen ja, så saknas det en jätteviktig sak här. Kommentarer. Men jag har valt att inte ha med kommentaren här bara för att det ska bli så enkelt som möjligt att läsa koden, inte nödvändigtvis att förstå den. Men, så att vi har full fokus på det. Så därför så finns det inga kommentarer till just det här exemplet. Men självklart ska det alltid finnas kommentarer i övrigt. Men drivers log hittar vi där i alla fall. Och sen så hittar vi då, alltså det var det privata fältet där som ni ser. Och sen har vi last log entry som helt enkelt bara är drivers log dot last or default här. Och det betyder helt enkelt, i och med att jag har valt att använda mig av last or default här, så kommer den att returnera den senaste eller sista elementet som finns i samlingen som underscore drivers log refererar till. Är det som så att den här listan är tom, vad ska den då returnera? Ja, i och med att jag har valt or default här, last or default, så kommer den att returnera det som är standardvärdet för elementen som finns i det här listobjektet.
Och i det här fallet så är det string, och string är en referenstyp, och standardvärde för en referenstyp är 0. Så det innebär, är det som så att det inte finns några entryn i vår körjournal, alltså vi har inte fått in någonting i det än, så kommer den här egenskapen ge tillbaka värdet 0. Här har jag då valt att enbart ta med på det här viset last. Och den har varit en tom samling drivers loggar. Då har den kastat ett undantag som har talat om då att okej, samlingen är tom. Men den funktionaliteten vill jag inte ha i det här fallet, utan jag vill inte att det ska kastas ett undantag om det inte finns några entries eller någonting i vår körjournal, utan slänga på or default 0 tillbaka. Här har det varit ett heltal, så har jag fått 0 tillbaka. Här har det varit ett boolskt värde här, boolska värden vi hade i vårt lista. Det hade stått list bool istället för list string, då har vi fått tillbaka false, eftersom false är standardvärde för booleska värden. Så det är alltid standardvärdet för datatypen som elementen är av i samlingen, som när vi jobbar med last or default. Bilen ska kunna kallas någonting, pet name får den egenskapen heta, och den som ska kunna ändra det precis när som helst, så därför så är det här publikt och det är gett och sett. Ingen validering eller någonting sånt där. Jag håller det så enkelt som möjligt där, för det är inte det här som är fokus. Vi skulle kunna haft någon typ av validering här, nämligen att vi inte kan mata in en tomsträng till exempel. Det måste kanske innehålla bokstäver enbart eller vad det nu är för någonting, men vi skulle kunna jobba med det med ett reguljärt uttryck i så fall, men det gör vi inte i det här fallet, utan vi har bara get och sätter det i public, så det är bara att ändra på det här rakt upp och ner, och det är en autoimplementerad egenskap, så jag har alltså inte specificerat något fält som egenskapen pet name här nu då kapslar in. Om vi ramlar vidare här till egenskapen speed, så är den, ja, påminner den i viss utsträckning om pet name, alltså det finns en get i alla fall som vi kan påverka här, eller påverka. Vi kan hämta ut ett värde, men vi kan inte utifrån via en referens till ett objekt påverka egenskapen speed. Det enda sättet att påverka egenskapen speed, det är att vi anropar någon av metoderna som finns, som accelerate eller break. Vi har kapslat in hur hastigheten kan påverkas. Genom att anropa metoden accelerate så kan vi då se till så att bilen accelererar med 5 km i timmen per anrop. Likadant om vi anropar break, så kommer hastigheten att minska ända tills hastigheten är 0. Så om det nu är som så att hastigheten är större än lika med 5, okej, okay, då minskar vi hastigheten med 5 km i timmen. Sen så skriver jag även ut ett meddelande här. Eller nej, det är det jag inte gör, utan jag tar och lägger till det i loggboken här, exakt hur bilen körs. Så jag har inga direkta utskrifter här, utan det har vi ju såklart separerat ifrån vår bil. Är det här rent fantasifoster? Ja, det var väl en gång i tiden när jag satt och skrev upp det här, faktiskt ihop den här lilla applikationen. Men min dotter var ju ett tag som au pair i USA här i höstas, och hon hade en kompis där som fick en avbassning av sina föräldrar där, så att säga, beroende på att hon hade minsann kört bilen och bromsat alldeles för hårt, för de hade en körjournal som de gick in och övervakade och kollade så de inte buskörde med barnen i bilen. Så ja, det finns körjournaler som man kan bruka på det viset, så därför är det intressant att veta hur man accelererar och bromsar, eller hur? Men det är den funktionaliteten som finns här. Sen har vi då metoderna för att starta bilen och stoppa bilen. Och allting, alla sådana här händelser skrivs ner i körjournalen. Sen så kan vi då med hjälp av att överskugga toString få ut en textbeskrivning av objektet. Och i det här fallet så är det bilens namn, och så talas det om vilken hastighet den framförs i. Och det är det som vi kan få reda på via toString då, som en textbeskrivning av aktuellt objekt.
Kommentarer här var en fråga. Ska man kommentera varje egenskap på fält också? Ja, vi ska kommentera. Så här skulle det väl se ut om det skulle varit riktigt, riktigt bra det här. Klassen ska såklart ha en kommentar. Varje fält ska ha en kommentar. Och varje egenskap ska ha en kommentar. Och såklart varje metod också. Men återigen, eftersom det här är som det är det här, vi ska fokusera på koden och vi vill se så mycket kod som möjligt här nu då under föreläsningen, så har jag valt att inte ha några kommentarer överhuvudtaget. Det finns ju tillägg till Visual Studio Code. Nu kör jag inte Visual Studio Code här, men som kan generera de där kommentarerna åt oss. C-sharp XML comment eller någonting sånt där för att den heter. Då ska vi titta lite närmare på den uppräkningsbara typen, tänkte jag bara som hastigast. Det är inget konstigt, det är public enum och så namnet på det. Tanken är ju att det här, man ska bara kunna ha ett av de här värdena, inte en kombination av dem, och därav namnet direction och inte directions. Man brukar använda nämligen den namngivningen om det är som så att man kan åra ihop de här värdena för att indikera en status. Men vi kan inte både svänga höger och vänster samtidigt. Så därför så är det bara ett av de här värdena som finns här som är giltigt, och därför får det bli singular, med andra ord direction. Okej, vi återvänder som hastigast till car här, för jag fick en fråga. I ordning ska vara fält, konstruktor, egenskaper, metoder. Ja, det finns lite olika skolor, och det viktigaste är att man är konsekvent. Men jag brukar tänka som så här att när jag läser en fil, vad är det för, alltså en klass, vad är det första jag vill ha reda på? Jo, vad är det för data som klassen hanterar? Så därför så brukar jag alltid ha fälten först. Och förhoppningsvis så skriver jag ju inte så stora klasser heller då. Så därför kan det vara bra att därefter, oftast vill jag väl säga, inte alltid, är det oftast bra att ha även egenskaperna då. I synnerhet om de är autoimplementerade. Därefter så, efter egenskaper, så är det bra om man lägger dit konstruktorer. För det är ju nästa grej. När vi väl vet att det är det här datat som den här klassen hanterar eller kapslar in eller använder sig av. Hur skapar vi det här då? Hur initierar vi ett objekt? Ja, det får vi reda på via konstruktorn. Så det är nu intressant att den finns högre upp också. Och därefter alla metoder. Men det finns lite olika skolor beträffande det där. Det finns inga regler direkt. Just i det här fallet, i den här klassen, så kan vi också konstatera att det finns ett fält, det finns ett gäng egenskaper, ett gäng metoder, men ingen konstruktor. Den kommer automatgenereras med andra ord, va? Och då kommer vi använda oss av en default-konstruktor. Och det är lite dags att titta lite närmare på hur det görs i program. Och här är det kanske någonting som jag inte har visat. Eller har jag det? Jag kommer inte ihåg. Ser det något lustigt ut där som jag markerat? Ja, det tycker jag, får vi höra. Vad är det som är lustigt då? Ja. Precis, det är klammerparenteser här istället för, och det här är ett sätt som vi kan göra i C-sharp och faktiskt med vissa klasser också i JavaScript om man skriver dem på ett speciellt sätt, men det är en annan historia. Jag kan skriva om det här så får ni se vad det är för någonting som händer här egentligen. Det är inte något konstigt alls egentligen, utan det är bara för att man ska slippa skriva så mycket. De här två sakerna är helt ekvivalenta, det vill säga ja, de två satserna, det är exakt samma sak som det där. Det är bara ett kortare sätt att uttrycka det på. Objektinitiering kallas det där.
Och det innebär helt enkelt att det är underförstått att vi använder oss av en default-konstruktor för att skapa själva objektet i sig. Sen därefter så använder vi oss av de publika egenskaperna som finns för att initiera objektet vidare. Egenskaperna som man använder sig av här vid objektinitieringen, de måste ju självklart vara publika när jag skriver koden på det här viset. Så jag kan inte på något sätt här genom att skriva på det här viset påverka speed till exempel, som är en private set. Men det är ett kort sätt att skriva saker och ting på, rätt så vanligt. Så när jag satt och gjorde det här exemplet så blev jag nog inspirerad av någon tecknad film, misstänker jag, som barnen tittade på när det här var aktuellt. Men det var väl några år sedan, så är det inte aktuellt länge. Men McQueen får den tydligen heta bilen här, och sen så ska den köras då med hjälp av en run här, och det enda som vi ser här då i run då, det är ju att vi startar bilen men accelererar den, vi fortsätter köra rakt fram och sen så accelererar vi vidare och så svänger vänster och så fortsätter rakt fram efter det och så bromsar vi lite och så stannar vi bilen. Det är det som händer och det skrivs in i körjournalen varje sak som händer här, och vi kan få tag i den senaste händelsen i körjournalen genom att anropa eller använda sig av egenskaper som heter last log entry, va? Det som händer och sker här. Och vi ska se lite vad är det vi får ut av det här då. Ja, det är ju ingenting som är konstigare än det här, att namnet på bilen och sen vilken händelse det är, så något som har kommit in i körjournalen. McQueen starts, McQueen accelerates to 5 km per hour, McQueen goes straight ahead och så vidare, va? That's it. Och kan man ju undra egentligen vad har det här att göra med det här som vi ska prata om egentligen här idag, vad det nu var för någonting. Privacy leak, deep copy och association. Ja, det första vi ska börja titta på här utifrån det här exemplet då med bilen, så är det någonting som heter privacy leak i alla fall. Vad är detta? Jag är mycket för det här och använda oss av liksom något behov av något sätt. Va? Och vi kommer ha ett behov av här att få tag i körjournalen, för det är rätt så korkat här att jag måste för varenda grej som jag gör med bilen så måste jag direkt hämta vad det är för någonting som skrivs in i körjournalen. Jag kommer ju inte åt körjournalen på något sätt här utifrån här nu när jag håller på med bilen. För det finns ju en sån körjournal såklart. Vi ska se om vi kan få tag i den också. Kör vi igång en debug-session. Och sen har vi vår bil här. Och vi har vår drivers log och det finns 8 stycken element i den som jag har lagt till. Och den är ju exakt det som vi såg tidigare i konsolfönstret, nämligen McQueen starts, McQueen accelerates to och så vidare, va? Det är det som finns där. Men som ni ser så är det lite hänglås där. Det betyder ju att det här är ju privat, vi kommer ju inte åt den, och det enda sättet som vi kan komma åt vad det är för någonting som hamnar i vår körjournal, det är också att använda oss av last log entry, men då får vi bara tag i det senaste som vi har lagt till, och då måste vi efter varje sån här grej, accelerate och break och stopp och vad det nu är för någonting, då måste vi använda oss av egenskapen last log entry. Men det här är ju inte riktigt bra, va? Det skulle vara mycket, mycket bättre om vi kunde liksom bryta ut hela den här förfarandet med att jag vill läsa igenom och presentera vår körjournal egentligen, va? I en separat metod. Så ponera att jag skulle vilja göra så här då, view log. Och sen skickar vi med bilen vars körjournal det är. Vi vill presentera på något sätt, va? Och
måste bara plocka fram lite fusk här. Jag kommer inte ihåg all namngivning jag hittat på här. Så att ni enklare ska kunna... Jullag, vad det jag kallar den. Ja, jättebra. V kommer efter R. Så därför så kommer den ju efter run såklart. Ordning och reda. Och den ska innehålla lite kod helt enkelt, och det är ju inga konstiga saker som den behöver innehålla egentligen, utan det enda som den ska göra är att få tag i den här körjournalen på något lämpligt sätt och sen så loopa igenom den här. Lämpligt sätt då. Vad har vi för alternativ här egentligen? För det handlar om ytterst är att vi vill ha tag i det listobjektet som underscore drivers log refererar till. Och det är ett fält och det är privat. Fält av ska vara privata, vi vill inte ha dem publika. Så, vad har vi för alternativ här nu då? Vi får inte göra fältet publikt. Vad gör vi? Kan vi inte sätta en egenskap på någonting? Och göra get på drivers log. Ja, jättebra. Drivers log, då heter den exakt samma sak i princip. Och sen listar den är samma typ också. Och sen så skulle vi väl göra get, va? Och sen så skulle den returnera drivers log, sa du, va? Vi har det så. Då kommer den att returnera det. Ja, nu är det lite kortare. Nu behöver inte ha någon return-sats. Det fungerar precis på samma sätt som när det är arrow functions i JavaScript. Det här, va? Så den kommer att returnera en referens till drivers log här. Okej. Okay. Jättebra. Vad är det för någonting som är jättebra med det här? Jo, allting går perfekt enligt plan för föreläsningen, för det som vi har introducerat nu, det är en privacy leak. Vad är då en privacy leak? Det kan man ju fundera lite över då. Oh, nu skulle jag vilja rita på en tavla, men nu orkar jag inte hålla. Eller det kanske jag måste göra. Vi ska se här. Ifall det här funkar. Ja, jag hoppas att det funkar nu. Nu får ni flytta på er om ni ska se lite. Om jag ritar här hoppas jag att det syns. Jag måste bara gå och kolla här så att det inte ritar någonstans som det inte läggs ut. Ja, det blir tillräckligt bra. Då har vi ett objekt som är av typen car, ja, eller hur? Och sen så har vi ju car som refererar till det där objektet. Så ser det ut. Och car har ju lite egenskaper här. Om vi ska riktigt peta så har den en referens till... jag kommer inte ihåg hur man stavar det. McQueen. Som är en sträng, va? Så där har du ju ett objekt som vår car refererar till. Sen så finns det ju även en referens till underscore drivers log. Och det objektet är ju ett objekt som kapslar in en array som har en massa referenser till
objekt i sin tur, ju strängar var det här fallet. Alltså, bilen accelererar eller bilen stoppar, svänger höger och vänster. Va? Det är ju det som står i de här strängobjekten. Va? Så ser det ut. Och det som vi introducerat här nu då, det är det som man kallar en privacy leak, eftersom vi har gett användaren möjlighet att få tag i en referens till det här objektet. Samma objekt som drivers log refererar till, som ju är ett objekt av typen list som innehåller referenser till strängar, va? Så om vi fortsätter då egentligen med koden som vi har här när vi har skrivit vår egenskap där och sen get drivers log, då är det ju alltså det värdet som den här har som jag returnerar, och det värdet är ju det som den här gröna pilen refererar till. Så här har vi öppnat upp fullständigt via egenskapen drivers log för att komma in och komma åt data som vi har kapslat in och som vi har ett fält som är privat. Det ska inte komma utanför det här objektet. Vi läcker information. En privacy leak. För det här innebär att om jag nu har var log här är lika med det där car.driverslog, då skulle jag kunna lägga till precis vad som helst här. You've been hacked. Det är ju inget roligt att få det i ansiktet. Alltså utanför bilen så att säga, kan vi lägga in saker och ting i körjournalen. Som inte vi borde kunna göra. Utan det är bara via metoder som CAR erbjuder. Som vi ska kunna påverka körjournalen. Inte genom att sträcka oss in i bilen och skriva själva i körjournalen. Va? För det är det som vi erbjuder med hjälp av egenskapen drivers log så som den är utformad. Och det är det här som är privacy leak alltså. Hänger ni med i princip vad det här handlar om? Då går vi och tittar på det med kod då. Kameran har hakat upp sig. Vi ska bara se här så. Nu redan ser jag rätt position. Nu ska vi bara lägga ut mix där också. Och, Johan behöver jobba lite på logiken som styr kameran tror jag lite. Ja, eller rättare sagt, ja, den här knappsatsen jag trycker på här. Men alltså i och med att vi får alltså en privacy leak när vi bara returnerar vår referens rakt upp och ner här, va? Eftersom då är det ingenting som hindrar mig att jag gör en sån här sak som car dot hade jag inte sparat det där. Det var det också, tack. Public måste den ju vara, visst. Så. Drivers log. Och sen eftersom det är ett listobjekt så har vi ju tillgång till allting vi kan göra med listobjekten. Rakt upp och ner, alltså add. Vad var det för något trevligt då? You. Sen får man väl ursäkta den passiva formen eller vad det är de brukar gnälla om när man skriver engelska på det här viset, men det skiter vi. Och vi sätter en brytpunkt där. Jag vill inte köra viewloggen för den kastar ju bara ett undantag. Det intressanta är här är om vi har lyckats få in det här you've been hacked i körjournalen eller inte. För i så fall så har vi en privacy leak för
den här ska vara högst privat, det är ju tanken. Själva körjournalen. Oj, det stod 8 innan, kommer jag ihåg i alla fall. Nu står det 9 här, det är illavasslande. Och you've been hacked står det allra längst ner. Så vi har lyckats skriva in någonting i vårt objekt som är inte meningen att vi ska kunna göra. Vi ska inte utanför bilen så att säga kunna påverka saker och ting som körjournalen gör. Privacy leak, yes indeed. Okej, jag hoppas ni har någon förståelse för problemet som sådant. Så nu är bara frågan om hur löser vi det här då? Då får vi tillbaka till ritbordet. Liksom. Det finns ju en lösning, eller det finns ju flera lösningar såklart på det här problemet. Det är bara frågan om vilka alternativ har vi? Kan static vara någonting? Nej, det, alltså, ponera här nu att vi skulle på något sätt jobba med static här. Initialt bara, det är inte lösningen på det här överhuvudtaget, men det kan vara intressant i alla fall att ha en diskussion runt omkring. Skulle jag välja att min körjournal här skulle vara statisk, då skulle det vara en körjournal för alla bilobjekt. Då skulle alla bilobjekt dela på en och samma körjournal. Men det är i sig ingen bra grej. Men det är fortfarande lika illa att fortfarande skulle vi få tag liksom i en referens till den här enda körjournalen som gäller för alla objekt att instansera av den här typen. För alla bilar. Så det, nej, static är inte lösningen på det hela. Deep copy. Okej, herr Åberg, utveckla. Nu satte jag honom på det hala. Tror jag. Nu får han skriva och skriva och skriva för att förklara. Tänk vad enklare för att ha varit här. Nej, det är bra. Därmed, ja, Carl delar med sig av en kopia. Därmed läcker du inte originalet. Okej. Det är ju definitivt ett sätt att göra det här på. Att vi sitter där i bilen och så är det någon som vill kolla körjournalen. Och sen så har vi vår körjournal där med 3482 entries eller rader i vår körjournal. Så då sitter vi och skriver av de här 3472 och så ger vi ut den här kopian. Det är det som förslaget som vi har nu, eller hur? Han kunde inte ta sig hit idag. Ja, det är lugnt, jag bara tråkar dig lite. Nej, men alltså det är såklart en idé att vi gör en kopia av den här. Nu skrev ju herr Åberg här ju deep copy också. Det var ju lite småintressant. Varför skrev han det då? För att inte manipulera originalet. För att inte manipulera originalet. Okej. Så kan vi väl resonera. Är det tillämpbart i det här fallet? Är det intressant? Nej, för vi måste ju fortfarande lösa så att du inte kan komma åt. Ja. Det här är det är det som föreläsningen också den andra delen kommer hamna om, nämligen det med det här med shallow copy och deep copy. Och just i det här fallet så kan vi säga att det är inte så jäkla bökigt faktiskt. Så, kopia. Skulle jag tro, jag vet inte. Varför blev det ett grönt streck, undrar jag. Gillar du inte det nu då? Jaha, gillar du inte det va? Ja.
whatever. Så här kan jag skapa en djup kopia faktiskt av vårt listobjekt här. Så nu returnerar vi en kopia. Men alltså det innebär alltså, jag brukar tänka, försöka när jag sitter och kodar saker och ting, brukar jag, vad motsvarar det här i verkligheten? Ja, det motsvarar att jag sitter där och har en helt ny körjournal och jag sitter där och kopierar allting för hand så att säga och sen så slänger jag ut den ur bilen. Det är i princip det som jag gör här, va? Sen är det upp till den som tar emot den här och kunna manipulera den här körjournalen precis hur som helst och lägga dit massa entries och sådär. Men jag sitter ju med originalet så jag vet vad det är för något som gäller, va? Så det är ingen fara så idiotsäkert sätt det här. Två saker här nu då. Dels är det här att det är inte alltid så jäkla lätt att skapa en kopia. Just i det här fallet så är det buslätt eftersom vi har vår listobjekt. Och vad innehåller listobjektet? Jo, referenser till strängar. Det är ju det står ju string där. Oj, en ny referenstyp. Då måste vi ju kopiera alla strängarna också då. Nej, det behöver vi inte göra. Just i det här fallet som string är immutable i C#. Och det betyder helt enkelt att vi kan inte förändra dem. Det går inte. Så därför så behöver vi inte göra någon kopia av varje sträng på nytt i sig. Det är precis på samma sätt som det har stått new list int där, så är ju det liksom en värdetyp int, va? Och då får vi alltid en kopia på strängen på heltalet, vad det nu än måste vara. Men hade det stått en lista med referenser till bilstereoapparater eller någonting sånt här. Som har varit en klass då, stereo till exempel. Varför man ska ha flera i sin bil. Skitsamma. Då har det varit en himla skillnad, för då har vi returnerat referenserna. En lista med referenser till objekt, och då har du fått en läcka där. Och då måste man göra någonting där som heter deep copy, det vill säga att vi måste kopiera det fullständiga objektet. Och det är jobbigt. Och det här är ju ingenting som är specifikt för C#, kan jag säga. Det gäller ju även i JavaScript också, de här resonemangen såklart. Även om vi inte tar upp den diskussionen så mycket kanske, om ens något, i JavaScript-kursen. Men så fort som jag har referenser till objekt, då råkar man ut för några saker. Nämligen att det kan helt plötsligt bli flera objekt som ofrivilligt delar på ett och samma objekt. Om vi inte har lite koll på de här sakerna. Men det här är ett sätt att göra det på. Ett annat sätt då, om vi nu utgår från det här nu då som vi hade, där vi tog alltså, plockade fram en helt ny körjournal och sen förde vi över allting och lämnade ifrån oss kopian, va? Så finns det ett annat alternativ till det här. Tänk om det kunde vara som så att man sitter där med originalet, körjournalen, så bara trycker vi upp den mot rutan och så säger vi, här har du att läsa. En read-only kopia, precis. För då behöver vi inte gå omvägen på något sätt över att skapa en kopia eller någonting sånt där, utan då lämnar vi ifrån oss helt enkelt bara en read-only variant av vår körjournal. Och vilken tur att det finns någon som har tänkt på det här as read-only. Oj. Jaha, då kan vi inte ha den här returtypen längre. I list I read only list, finns det något som heter. Jättebra, den tar vi. Så. Färdigt. Det är som den här. Alltså vi har ju den här typen list string där som vi använder oss av när vi skapar fältet, va? Listen implementerar såklart ett interface. Och ett interface, vad är det för någonting? Jo, det är någonting som definierar vilken funktionalitet det är som en konkret klass ska implementera. Där finns det add, remove, at och vad det nu kan vara för någonting vi behöver för att vi ska kunna lägga till och ta bort saker och ting från en lista. Vi kan ju lista ut då vad I read only list saknar i sitt interface. Ja, där finns det inte add, där finns det inte remove all, remove at och de här grejerna. Det finns inga metoder som
du kan använda dig av för att manipulera med ett listobjekt. Och sen as-read-only här nu då, den fixar ju till så att vi inte kan så att säga komma åt de här sakerna, för när det är fortfarande det här objektet som vi returnerar ju, den kan ju de här sakerna, men det hjälper inte att jag typomvandlar sen drivers log till ett list string objekt istället. Det är fortfarande så kan jag inte anropa add och liknande. Så om jag går tillbaka hit nu då, när vi har gjort den här lilla förändringen, så ser vi att add är rött. Och det har ju att göra med att drivers log som är read-only, den saknar den här. Så I read-only list does not contain a definition for add. Bra, då kan vi inte manipulera med listan. Däremot kan vi komma åt den och göra vad det är nu vi vill göra med vår lista. Men vi kan inte lägga till saker och ting till den i alla fall. Slag heter den tydligen nu då. Så okej, vi kommer åt den publika egenskapen pet name. Vi kommer åt körjournalen här via egenskapen drivers log, och vi kan skriva ut varje sträng för sig. Jag behöver inte längre skriva ut vad det är för någonting som händer i samband med att vi kör bilen, utan nu kan jag ju ta bort allt det här. Nu har jag tillgång till körjournalen. Ja, originalet faktiskt, men jag kan bara läsa körjournalen. Ingen privacy lik längre. Och jag tar lite liknelse med hur man kan göra saker och ting i JavaScript för att påvisa att saker och ting som vi diskuterar här i den här kursen som behandlar objektorienterad programmering med C#. En enum kan jag göra samma sak i JavaScript. Du kan göra allt i JavaScript. Såklart kan du göra en enum i JavaScript också. Men det blir ju ett objekt som vanligt, och det man får göra i så fall i JavaScript om man ska åstadkomma någonting liknande här är att använda en funktion i JavaScript, eller metod får jag väl säga eftersom det hänger på objekt såklart, som heter freeze, som innebär att då kan du frysa objektet, och när du har frusit ett objekt då kan du inte lägga till egenskaper till det, och du kan inte förändra de egenskaperna som finns i objektet. Det är precis det som en enum är här egentligen. Det är en samling med konstanter som vi har namngivit. Och du kan skapa exakt samma sak i JavaScript också om man nu så skulle önska. Men object freeze kan man jobba med då. För det finns ju fördelar faktiskt med att koda på det här viset. Som om vi titta på den här, så kan vi bara titta på Go Direction, så är den ju rätt så enkel att läsa, koden som finns här, eftersom det står direction.goStraightAhead, direction turn left, direction turn right, direction make you turn. Vet man inte vad enum är, då kanske man hade valt helt enkelt för enkelheten skulle kanske göra någonting sånt här. Kontroll Z. Vi tar ett heltal för att beskriva, och 0 så betyder att man kör rakt fram. Turn left är 1.
och så vidare, va? Men den där koden, den är ju ingen fest att läsa. Framförallt så är det ju ingenting som hindrar att man råkar skriva fel, och vi får ingen kompilatorn säger inte till på något sätt. Utan det där upptäcker man ju när man kör då, att så fort som man försöker svänga vänster så blir det unsupported direction istället. Alltså, eftersom inte vi skickar någonsin in en 11 här, utan vi skickar in en 1 hit. Mycket, mycket bättre att använda sig av en uppräkningsbar typ som så att säga definierar ett namnområde, nästan skulle vi kanske kunna kalla det, med konstanter. Så namngivna konstanter som på något sätt hänger ihop till det som vi använder en i-namn till. Och man kan alltså åstadkomma exakt samma sak med object freeze bland annat i JavaScript. Där. Sen är det kul också när man använder i-namn. Det passar jättebra att köra i switch-satser. Det passar bra i det här fallet också. Så fick ni se en switch-sats också. Jo, det förekommer att man skriver sådana. Visst är det så. Okej. Privacy leak var det. Vad ska vi prata mer om då? Men det här är en sån fantastisk bil, så jag vill ju ha en likadan bil. En exakt likadan bil vill jag ha. Jag vill ha en kopia på den här bilen. Hur ska vi göra det då? För jag menar, jag har ju skapat en bil här. Jag har den, kallas då Pet Name McQueen. Och vi har kört den lite grann. Och sen så då, efter att vi har kört den lite grann, så vill jag ha en kopia på det här objektet. Hur gör jag det? Det är nästan enklare att svara på frågan hur jag inte gör. Det är ju lite småintressant faktiskt. Det här är lite nördigt. Varför jag tycker det här är intressant. En del av er första examinationsuppgiften för att undvika att vi har det här som kallas pure methods har ju för att fixa till det här, klonat den underliggande arrayen innan man sorterar den, mycket bra. Man kan skapa kopior på jättemånga olika sätt. En del av er har valt att använda av just det här interfacet som heter iClonable, och metoden som den här definierar är en enda, och den heter clone, och med hjälp av den så kan vi då klona objekt. Det här var ju superbra grej liksom, att stoppa såklart in i ett ramverk då. Sen är det rätt så kul då att de här som har skrivit dokumentationer på Microsoft och till den här interfacet, så avslutar de med att we recommend that iClonable not be implemented in public APIs. Ska vi översätta det till ren svenska så betyder det helt enkelt, ge fan i att använda det här. Det är det står. Ni ska inte använda iClonable. Och det är ju rätt så lätt, alltså, för 2020 när C-Sharp kom, då fanns den här interfacet med och man tyckte det var jättebra, annars hade det inte funnits med. Men det har hänt lite fram tills man skulle börja skriva .NET Core, som är alltså en omskriven variant av .NET Framework, och .NET Core kan nu köras på alla plattformar av intresse. Mac och Linux distributioner och sånt där. Men då skrev man om det här. Och då gjorde man en omvärdering av det här interfacet som heter iClonable.
Och från början så fanns det överhuvudtaget inte med i ramverket. Utan när man portade, när man skrev om .NET Framework-applikationer till .NET Core-applikationer, då fick man slita en hel del för att fixa till det, eftersom att man valde att det här är ett jättedåligt design. Vi ska inte ha ett interface som ser ut och fungerar på det här viset så som det här var gjort. Så. Men från och med .NET Core 2.0 eller någonting sånt där, 2.0, jag kommer inte ihåg vilken. Men 2016 i alla fall, då fanns det inte med. 2017 och 18, då finns det med i .NET Core. Men vi ska inte göra på det här viset. För chefarkitekten, han säger som så angående just iClonable. Använd inte, implementera det inte i några nya klasser, utan skapa istället en metod som heter copy, och sen dokumenterar ni copy hur den arbetar. Och vad är det för någonting som har tippat allt över ända? Jo, står det någonting om det här? Jo, det står någonting om här deep copy och shallow copy. iClonable, den definierar inte på något sätt om jag får en deep copy, om jag får en shallow copy eller någon kombination av på något sätt av de här två sakerna. Och det handlar om, det är ju att ett objekt kan innehålla referenser till andra objekt. Listobjektet, som jag hade nyss till exempel. Och gör vi en shallow copy, okej, då kopierar vi inte de nästlade objekten, om jag uttrycker mig så. Utan man kopierar referensen till objektet, men man kopierar inte objektet i sig vid en shallow copy. Men vid en deep copy däremot, då kopierar man hela objektstrukturen. Och det här är ju minst sagt lite småbökigt att göra. I synnerhet när vi har liksom nästlade saker. Liksom ett objekt innehåller referens till ett objekt som i sin tur innehåller en referens till ett objekt som i sin tur innehåller referens till ett objekt. Och då ligger vi skrynkligt till. Vet ni vad man gör då? Då översätter vi objektet till JSON och från JSON tillbaka till ett C#-objekt. Yes. Och sen så har vi inte längre något problem med deep, eller alltså då får vi en deep copy. Ja, det är ett sätt att göra det på. Jag tog det sättet eftersom ni känner väl till JSON, va? Men man brukar uttrycka som så att vi behöver serialisera objektet och deserialisera objektet egentligen. Så man översätter objektet på något sätt till någon bitström i minnet, och sen så konverterar vi tillbaka allting och då får vi helt nya objekt. Men vi ska titta lite på det här med deep och shallow copy, för vi på något sätt så ska vi lägga till möjligheten att skapa en kopia av vår bil. Då måste vi komplettera den här klassen med en metoden copy. Men det tar vi efter pausen, för nu tar vi en kvarts paus. Så då kör vi igång igen om en kvart. Så det blir 5:30, va? Men 15 minuters paus. Kopiering skulle det handla om, va? Det var ju det här med deep copy och shallow copy, och vi ska väl se till så att vi skapar en kopia, eller vi gör det möjligt här att skapa en kopia av vår bil, va? Och då får vi väl gå in i vår lilla klass med bilen, så att vi kan skapa en kopia. Jag tar och minimera lite koden här så att det ska bli lite enklare att följa och se. Vi tar och lägger den nästan längst ner, tänkte jag. Så, en metod som är publik. Vad ska den returnera? Jo, den ska returnera en referens till ett car-objekt. Metoden får heta copy. Vi skickar inte in någonting överhuvudtaget, utan vi ska bara returnera en kopia rakt upp och ner. Så var other är lika med
så finns det något som heter MemberWise Clone. Och som ni ser på hjälptexten här står det Create a shallow copy of the current object. Och precis det som jag vill göra just nu initialt i alla fall. Utan, så vi ska ta och skapa en grundkopia som vi skulle kunna kalla det här på svenska då. Av vårt aktuella objekt. Så MemberWise Clone. Så där, och sen så ska vi ta och göra returnera other också är tanken, och nu frångår jag ju principen som jag brukar följa här, nämligen att jag ska aldrig tilldela någonting till en lokal variabel för att omedelbart därefter returnera den här variabeln. Det kanske en del av er känner igen att jag har gnällt lite om i olika sammanhang, men nu skriver jag så här eftersom jag vet vad som följer, nämligen att jag blir tvungen att fortsätta behandla det objektet som Adda kommer att referera till här. Men jag ska inte göra det just nu. Jag bara förbereder för det. För jag vill påvisa effekterna av här, nämligen när vi gör en grundkopia. Är tanken. Vad det innebär egentligen. Då kan man bara fundera på varför är Adda understruket där. Jo, cannot implicitly convert type object to car, står det där. Lite förkortat. Och det har att göra med att MemberWise Clone, det den gör, den returnerar en referens till ett objekt av typen objekt, och eftersom det står var där så kommer den att gnälla på lite längre fram när den upptäcker att vi returnerar other som är objekt, medan den här metoden talar ju om här att vi ska returnera en referens av typen car. Hur löser vi det då? Jo, det gör vi genom ett explicit typomvandla objekt till car. Det kan vi utan problem göra här eftersom det är vi som äger klassen och kodar ihop den, så vi har full koll på vad MemberWise Clone gör och vad vi får tillbaka. Så, nu kan jag skapa en kopia på min bil här, på mitt bilobjekt. Så, kanon. Var my other car. Jag har ju tyvärr en bil hemma där. Ytterligare en. Ja. Så är det när man har snart 18-åringar som ska ta körkort. Då vill de ju fan ha en bil också. Men pappa betalar inte. Mamma betalar i det här fallet. Men det går ju på samma konto så jag lägger ju pyrt till i alla fall. Jättebra. Då har vi ju en bil till här. Då kan vi ju till exempel my other car dot pet name Mac, var det något som hette, någon rostig sak för mig. Sådär, då har vi Mac där, och sen så kan vi väl se till så att Mac gör lite saker. Vi bara tar några grejer. Men vi måste ju se till så att det är min andra bil som minsann accelererar och har för sig, va? Det är väl kanske bra ifall den bromsar och stannar också då. Sen när den har kört lite grann så kan det väl vara bra fall vi tar och presenterar vår logg också. Ha? Så vi har en bil, skapar oss ett bilobjekt, kallar den här McQueen. Vi kör den här bilen lite grann, sen presenterar vi körjournalen för bilen. Va? Vi skapar en kopia på bilen här. Det kan vi ju tillåta oss att göra, även om jag kanske inte rekommenderar att försöka göra det här i verkligheten. Men principen hänger med på i alla fall. Vi ger vår kopia här nu namnet Mac. Och sen så startar vi och kör bilen lite och så stannar vi den. Och sen så tittar vi på det, vår andra bils körjournal. Okej? Okay? Det är det som händer och sker. Och det blir ju jättebra faktiskt det här.
Det är precis det här som jag vill ska hända här nu. Jag har ett objekt som jag utgår från en bil, och vi skapar en kopia av det här objektet, en fullständig kopia av det här objektet. Och följaktligen så kopierar vi ju körjournalen också, ja. Eller hur? Eftersom det är en fullständig kopia här. Så därför när vi tittar på Max körjournal så hittar vi även McQueens körjournal också där. Allting. Och sen så ser vi då att vi har lagt till då Max startar, accelererar och bromsar och stannar. Va? Fungerar ju. Jättebra det här. Men vi ska titta en gång till i vår originalbils, vår första bils här, körjournal. Okej? Okay? Det kan vi göra på det här sättet. Ja. Så det som vi ser till hög vänster här. Det är ju så som det såg ut innan, så att säga, när vi bara körde det här rakt upp och ner. Och sen så har vi bara lagt till ytterligare. Vi ska titta på den första bilens körjournal ytterligare en gång. Det är det som ni ser till höger, va? Och då ser ni det att först så skriver vi ut McQueen, och det är allting det som McQueen gör. Sen så gör vi en kopia på McQueen, och sen så lägger Mac, sen döper vi om bilen till Mac, och Mac gör lite saker. Därefter så skriver vi ut McQueens körjournal igen. Och vi har problem. Kan jag inte markera? Oh. Problemet är ju det att i McQueens körjournal så återfinner vi nu, efter att vi har skapat en kopia, även de sakerna som Mac har gjort. Så uppenbarligen så delar de här körjournal nu. Och det där har att göra med att den copyn som jag implementerar här nu med Memwise Clone är åstadkommer en shallow copy. Så det som vi kopierar här när vi kopierar ett car-objekt till ett annat, det är att när det gäller referensen till listobjektet som innehåller körjournalen, så kopierar vi just referensen, inte själva listobjektet i sig. Så därför så när vi anropar copy här nu då, så kommer de att dela körjournal, och det är väl inte riktigt bra, för vi vill ju ha två körjournaler såklart. Efter att vi har kopierat ett objekt, en car-objekt som innehåller en körjournal, så ska det nya objektet också innehålla bilen plus körjournalen, va? Hänger ni med? Så det är inget fel i koden som vi har skrivit här där vi använder bilarna. Det som är fel är internt inuti klassen. Och felet som vi har, det är just copy här. För här får vi bara en shallow copy. Pet name blir det ingen konflikt med, för det är en string. Och string är immutable, så den kan vi inte förändra. Det som är problemet här är att körjournalen inte skapas en ny sådan. Och det enda sättet för mig att göra det egentligen då, det är väl att vi tar other dot drivers log är lika med new list string, och sen så kan jag här då skicka med, som ni ser så står det där går det att se det här? Ja, det kanske ni kan lista. Ja. Det står bara I enumerable collection. Jag kan skicka med en samling här, och så utgår den från den samlingen, så skapar den en kopia. Och i det här fallet så vill jag ha en kopia på alla strängarna då. Och det kan jag ju få tag med hjälp av drivers log. Så
Nu kopierar jag alltså, förutom pet name, så i det här fallet så finns det bara ytterligare ett fält, och det är drivers log. Och drivers log måste jag göra så här på. Jag måste utföra en deep copy här, så att vi även kopierar de inbäddade objekten, om jag uttrycker mig så. Det här är ett väl tillrättalagt exempel, bara för att ni ska hänga med på principerna. Ofta så har man mycket mer komplexa objektstrukturer med massvis med associationer och arv och vad det nu kan vara för någonting. Så man har, det här är mycket, mycket svårare när vi kommer ut i en verklig situation. Där vi har väldigt många fler fält och egenskaper som ett objekt har. Och då måste man använda sig av serialisering eller gå via ett JSON-objekt. Men jag väljer att göra det här på det enkla sättet, bara för att ni ska hänga med på principen. För det är den här principen, de här, det man behöver tänka på, det spelar ingen roll vilket språk vi håller på med. Så fort som vi har referenser och vi har värdetyper, så kan vi råka ut för de här problemen nämligen. Medan lösningen på det, den kan se väldigt annorlunda ut. Det här är en lösning, en väldigt trivial och enkel lösning, förhoppningsvis i alla fall. Vi ska se vad som händer när vi kör den här koden då. Till vänster hittar ni nu utskriften ifrån applikationen så som den såg ut tidigare, när vi hade bara en shallow copy. Till höger hittar vi utskriften som det blir när vi kör en deep copy. Och om ni tittar på McQueen nu längst ner här nu då, så ser ni att nu i den högra varianten så finns det minsann inga entries ifrån bilen som heter Mac. Utan nu finns det bara entries från McQueen. Vi har två helt olika körjournaler. Vi har kunnat åstadkomma en kopia av vårt bilobjekt. Utan några som helst bekymmer egentligen. Men just det här lilla vältillrättalagda exemplet. Återigen vill jag bara påpeka att lösningen på det här problemet kan se väldigt annorlunda ut, men problemet som sådan ställs man alltid inför när vi håller på med referenstyper kontra värdetyper, oavsett vilket språk vi håller på i. Så man får se upp när man ska kopiera objekt oavsett. Ja. Kan du nämna några andra exempel på hur man, alltså bara lite snabbt, hur man skulle kunna göra? Ja, men alltså, då får jag uttrycka mig på ett sånt sätt som inte hjälper dig vidare egentligen. Frågan gäller ju här, vad är det för några olika sätt som vi skulle kunna göra istället för att göra det som vi gör på rad 72 här? Där vi gör konkret, men jag tror har jag en mycket mer komplex objektstruktur med referenser till referenser till referenser till referenser. Hur ska jag då göra? Jo, jag nämnde jag sådana tidigare. Då får man börja titta på sådana här saker som serialisering. Och man kan även titta på liksom att serialisera till JSON, till ett textformat, för att sedan göra om det tillbaka till ett C-sharp-objekt. JSON är kanske den smidigaste vägen. Jag skulle säga, skulle jag sätta mig ner efter föreläsningen och göra det här i C-sharp, då skulle jag till att börja med faktiskt ta och titta på serialisering då, av den enkla anledningen att det vet jag hur man gör. Men det ställer lite krav på de klasserna som man serialiserar. De måste vara serialiseringsbara, som man brukar kalla det då. Då måste de uppfylla vissa villkor för att det här ska gå att göra. Gissar du fungerar med JSON? Nej, där behöver man inte definiera någonting, utan det är mycket, mycket enklare. Och när någonting är enkelt, då börjar jag bli misstänksam. Men jag skulle i alla fall undersöka det. För jag undrar om det är liksom, man blir lurad på något sätt när jag inte vet. Jag har inte gjort det via JSON i C-sharp någon gång, kan jag säga. För att säga det senare, jag har hållit på med sedan mitten på 90-talet eller någonting i den där stilen. Så det är inga nytt begrepp för mig. Men det man gör, det är att du skapar en binärkopia av ett objekt i princip. Och sen så översätter du den här bitströmmen till ja, det du behöver översätta det till egentligen. Men det är ju ungefär samma sak som JSON, bara att översätter du till text.
Men återigen, det här är ingenting specifikt för C-sharp, utan det här är tyvärr, höll jag på att säga, samma bekymmer oavsett vilket språk vi befinner oss i. Och är det som så att ni råkar ut för sådana här grejer, liksom att ni sitter och jobbar i större ramverk och vad det nu kan vara för någonting, och helt plötsligt så händer det för mycket saker på olika håll och kanter, då kan jag ge mig tusan på att ni sitter med ett och samma objekt som påverkar för mycket kanske. Beroende på att man inte kanske har tänkt på sådana här saker, men att när man skapar kopior av objekt till exempel, att de fortsätter att referera till objekt som är privata och som inte borde, borde vara delade. Ja. Okej, ska vi ta lite designgrejer här, ta och gasa på lite, pun not intended, men jag ska lägga till, varje bil har ju en stereo av något slag som man kan köra blåtan på bil till bilen med. Så vi ska ta och skapa en stereoklass såklart, och jag ska inte stå här och koda allting, så jag ska försöka hitta det här så att nu fick jag med lite för mycket. Så där. Så då har vi klassen stereo som man kan ha lite volym på, kapslat in volymen. Max är 100 ja, och min är 0. Då så har vi lite validering för det där. Så är det som så att man fortsätter vrida på volymknapparna så blir det bara 100, det blir inte mer. Och fortsätter vi minska på volymen trots att den redan står på 0 så blir den fortfarande bara 0. Det är så det funkar. Och vi kan ju skapa en kopia. I det här fallet så är det skenbart liksom en shallow copy då. Men i och med att man har koll på i det här fallet att det privata fältet här är av typen int, så räcker det med att göra en shallow copy. Hade det varit referens här, då hade vi haft samma problem som jag hade med listobjektet. Men nu är det ett int som är en värdetyp, och då räcker det med att jag gör en memwise clone, för då blir det en kopia på heltalet som representerar volymen. Så därför så går det jättebra att bara göra på det här viset, och vi ska slå på bilradion, så anropar vi turn on, och ja, och är den på då så ska du väl tydligen då skriva ut jamming, annars så blir det quiet time. Okej, okay? Det är inte konstigt än så. Nu ska vi bara se till att få in den här bilradion i vår klassdiagram. Hur ska vi göra det här nu då? Hur ska vi utrusta bilen med en bilstereo? Vad har vi för alternativ? Och det här tangerar, kan vi säga, lite objektorienterad analys och design nu, det som ni kommer att fördjupa er mer efter sommaren i den kursen. Men det kan väl inte vara fel att fundera lite redan nu då, hur vi skulle kunna göra saker och ting här. För vi har ju en stereo här. Som kan en massa saker.
Men hur ska vi få bilen att använda oss av stereon så att det här blir en bilstereo? Vad har vi för alternativ här? Vi kan ju låta bilen ärva från en bilstereo. Det blir ju jättebra, för då får vi ju liksom att, ja, bilen kan allting som stereon kan. Det man läser ut på den där pilen, alltså, då kan man läsa den där som car is a stereo. Bilen är en stereo. Är det bra det? Skulle vi kunna göra tvärtom då? Liksom att vi har en stereo, men så vill vi kunna köra omkring med den, så är vi från en bil. Mm. Ja, en del låter ju faktiskt som att tänkt så. När en del kör förbi en, när man går där helt ofrivilligt på trottoarkanten. Ja. Vi kan, alltså, arv skulle ju kunna funka, alltså, men det stämmer ju inte riktigt i huvudet, även om det rent programmeringstekniskt kan få ihop det, eller hur? Så ett arv, oavsett om vi låter bilen ärva från stereon eller stereon ifrån bilen, så nej, en bil är inte en stereo, och en stereo är inte en bil, för man på svenska läser man ut den där är, den där pilen. Is a, eller är, men vi tar bort det där. Så finns det något som heter association. Draws a line connecting two types to create a property. Aha. Vi kan stoppa in den in stereon i form av en egenskap inuti bilen. Det blir ju jättebra ju. Så bilen ska ha en bilstereo, stereon. Kanske inte det gick att göra det bara för det. Ja. Då får jag väl koda det här för hand. För det handlar om här, det är ju att bilen ska ha stereo, den ska vara högst privat, den får bara finnas i bilen, ingen annanstans i bilen, va? Så därför sätter vi den som private. Och då tittar vi på klassdiagrammet, hur det här blir. Okej, vi har vårt fält här som heter underscore stereo. Sen kan jag ju välja att presentera det här på ett annat sätt, nämligen show as association. Så, då har vi den här pilen som går ifrån car till klassen stereo, och det som det här beskriver nu då helt enkelt är ingenting annat än att klassen car har ett fält som heter underscore stereo, och den här är av typen stereo och ingenting annat. Vi ser att det är ett fält på den här symbolen som vi hittar här. Den där lilla blåa lådan indikerar här att det är ett fält, och den där svarta flugskiten som är nere i det högra hörnet på symbolen, det är ett hänglås, betyder att den är privat. Hade det varit en stjärna där istället, så hade det varit att fältet hade varit protected. Hade det inte stått någon symbol alls, så hade det varit public. Men i med hänglåset här nu då, så betyder det att det här är ett privat fält som heter underscore stereo, och typen är den typ som pilen refererar till, det vill säga klassen stereo. Det här är det som man kallar med ett övergripande benämning association. Ni kommer att prata mycket mer om sådana här saker sen i objektorienterad analys och design. Det räcker med att ni förstår innebörden av det, den här beskrivningen helt enkelt, att när jag ska översätta det här så innebär det helt ingenting annat än det som står där, va? Det vill säga, vi visar vårt fält att det här är en referens till ett objekt genom att peka ut vilken klass det är som det här fältet är en referens till.
association. Och om man nu tittar på det rent övergripande så brukar man säga att man ska alltid i första hand försöka välja en association framför ett arv, för det är enklare att förstå det här. Och det är oftast enklare liksom att få till de uttrycken på det viset. Man kan ju byta ut det här, så kanske det kan vara som så att car är en hand med spelkort på handen, och vi har ett, inte bara ett kort på handen utan vi har flera kort på handen kanske, som det, ni kommer att åka ut för den sista examinationsuppgiften. Här är det bara ett enda objekt som här indikerar, va? Vill vi ha flera värden egentligen, vad ska vi hitta på då? Jag tror jag brukar bara ta något heltal här eller någonting i den där stereon eller i den där stilen. Private list int skriver jag väl där då. Values. Så där, för det där är ju en samling på något sätt. Då kan man ju välja här om man ska presentera så som det är gjort där, i form av ett fält eller i form av en association. Och här kan jag då bara klicka på den här, välja då, så show as collection association. Varför det så funkar inte det? Den gillar nog inte kanske att jag valde den typen. Jag för mig att jag fuskade innan och tränade på det här. Irriterande. Jag undrar om jag har någon skärmdump på det här där det syns. Den kanske inte stödjer det förresten på den här. Nej, jag hade inte det där. Det är skillnad alltså när det är en samling som man refererar till då. Då är det två stycken pilspetsar. Då betyder det helt enkelt att det är en samling och inte ett enskilt värde. Så istället för bara en liten pilspets där, så är det två stycken sådana här som sitter tätt ihop, så det ser ut som dubbelpilspetsar. Och då kan man utifrån den symbolen utläsa att det här är ett fält som är en, som refererar till en samling av något slag. List, array eller vad det nu kan vara för någonting. Men association, och man ska alltid försöka få till en association för ett arv. Det kan vara en tumregel. För med det, ja, det finns ett gäng som heter The Gang of Four som har skrivit en rätt så använd bok i just det här sammanhanget. Och de har en av sina tumregler. Är bland annat det att man ska premiera att använda associationer för arv. Men oftast hittar man enklare vägar fram där om man väljer det. Men det arv finns ju också av en annan orsak, så det kan man ju välja. Nu kan vi se här förresten, jag har nog någon bild. Där ser ni bilden, va? Två stycken pilspetsar, och det är en interray som det är frågan om här. Har vi bara en enda spets här, så är det bara ett enskilt objekt som vi refererar till. Ska vi se, vad är det mer jag ska prata om då?
Oh, det är bara 3 minuter kvar ju. Dags att avrunda snarare än att hitta på något nytt och lura på er, höll jag på att säga. Så det som jag definitivt vill att ni ska med från dagens föreläsning, det är det som handlar just om privacy leak. Och det spelar ingen roll om det är som så att vi har objekt som, eller fält eller egenskap eller vad de nu heter i språket vi kodar i, om de är privata eller publika, eller om det inte finns möjlighet, alltså ni ställs inför den här situationen i alla fall. Ni har den i JavaScript till exempel, där vi via namngivning talar om för användaren av koden om det här är ett betraktat som privat eller inte, eller hur? Det är så vi gör det där. Men det är fortfarande det här liksom, så när vi skapar kopior på objekt och sådana här grejer, då måste vi verkligen säkerställa att vi inte sitter där och ger tillbaka en shallow copy istället för en deep copy. Om det är som så att vår objekt innehåller referenser till andra objekt. Alltså liksom, det är ingenting som är specifikt för C-sharp, utan det spelar ingen roll vilket språk vi håller på med. Så det är det med shallow copy och deep copy, och sen så det som ligger i beröringspunkten såklart också, att så fort som vi lämnar ifrån oss information ifrån ett objekt, då får vi verkligen fundera på så att vi inte råkar läcka ut saker och ting. Och det gäller ju när vi jobbar med referenser såklart till objekt som vi ska så att säga ge åtkomst till. Ofta så är det ju väldigt mycket bättre då, som i det här fallet klassen car med drivers log, att vi håller den här privat, och sen så påverkar vi det här objektet genom att man får använda sig av publika metoder helt enkelt. Och de här publika metoderna uppdaterar det privata fältet. Vi kapslar in det. Det är det här som är inkapsling också, va? Det handlar inte bara om fält kontra egenskaper i C-sharp, utan det handlar ju om privata fält och sen hur övriga medlemmar använder sig av dem, va? Så inkapsling och arvassociationer och de här grejerna, det gäller att ha lite koll på det här. Och förhoppningsvis har ni även glädje av de här förändrat sätt kanske att se på objekt även i andra programspråk än C-sharp. Okej. Okay. En föreläsning kvar enligt planen. Då kommer jag väl att prata lite runt omkring examinationsuppgift 3. Sen så brukar jag ha lite frågesport eller någonting i den där stilen, vad jag ska kalla det för något. Ja, frågesport och frågesport. Föreläsningsmaterial här, ingenting. Jag har inga exempel eller någonting sånt där. Men däremot kommer jag visa upp ett antal kodavsnitt ifrån 5, 6, 7, 8 olika språk eller hur många det nu är. Frågan är om ni kommer att kunna läsa koden eller tolka den eller inte. Ni kommer att bli förvånade. Så mycket kommer jag nog säga. Men alltså, ni kan, alltså på pappret kan ni bara 2 språk. Knappt. Även om alltså, man inte har kodat innan. Så, men man läser inte det här på några månader. Så enkelt är det inte. Tyvärr. Men det är bland annat det som vi ska ta och titta lite på i föreläsning 7, som får bli någon form av avrundande historia för kursen, va? Lite förberedande inför tredje examinationsuppgiften, men inte så mycket eftersom ni redan har löst problemen en gång. Det var det hela. Och nästa föreläsning är nästa tisdag? Nästa föreläsning är ändå nästa tisdag i planen. Jag hoppas att det är så i schemat också. Ja, men det är det säkert. Ja. Okej. Okay. Tack för idag.